Jag heter Isak Thalin och jag är före detta fotbollsspelare och fotbollstränare. Och nu har jag fått äran att besöka alla våra klubbar i OBOS Damansvenskan 2021. Vi har en ganska tydlig sportlig strategi och ambition både för våra damer och herrar. Jag tror att vi kan gasa ännu mer. Det är bara uppåt och framåt. Det här kommer jag säkert få skit för. På flick- och damsidan har man haft för dåliga tränare allt för länge. Jag har alltid sagt att jag är ingen storstadstjej. Hur är en storstadstjej? Gillar när det är stort och gillar du vet, när det är... Rusningstrafik på tunnelbanan. Det känns som att du har ett roligt jobb just nu. Just nu, ja. Det är upp och ner i den här branschen. Nej! Det är OS i sommar. Ett fotbolls-EM i England nästa år. Är det något som ändå ligger i bakhuvudet? Ja, men det skulle jag ändå säga. Annars hade du ljugit. Ja, det hade jag. Fy fan alltså! Åh! Fan!